podcast nummer 3 i Femstjerners her på Britannia. Vi har en special edition, matfestival edition, og kokkeprat har vi kallet dagens podd. Jeg heter Mikael Forselius og jo hotelldirektør og poddvert i dag. Så har jeg jo som alltid Kristoffer William Davidsen, vår big chef, med oss. Og så har jeg 4 fantastiske gjester, og jeg må si jeg litt starstruck som en gammel kokk å ha med 4 riktig store kokker i dag. Først ut Tommy Myllymäki, velkommen hit. Takk, takk. Og Mikael Svensson. Takk, takk. Hjertelig velkommen da. Takk. Vi har jo matfestival. I går sa landbruksministeren når hun åpnet matfestivalen at det er Skandinaviens største lokalmatfestival. Om vi er det, det vet jeg ikke, men det er i hvert fall et par hundre tusen mennesker som er her og skal teste og smake på den fantastiske maten som produseres her i Trøndelag. Og det yrer av matinteresserte mennesker. Og så for et par dager siden her så hadde vi en liten tjuvstart med matfestivalen med en matkonferens. Och framförallt så hade vi en unik middag här på Britannia med 10 stycken stjärnekockar. Kristoffer, du är initiativtagare. Ja. Jag läste i någon artikel här i, jag tror det var Adressavisen som skrev att du hade sagt att du inviterar kockevänner på en skicklig fest hem till dig. Ja. Kan jag beskriva det lite upplevelsen? Ja, alltså detta är ju folk som har inspirerat mig i många många år. De to som sitter rundt bordet her, for eksempel, har vært store forbilder for meg, og har blitt gode venner opp i år. Tommy har jo møtt en del på Kustår-event. Mikael har jo møtt på en del gjestespill, og har også i tillegg vært på en del av disse årets kokke-event og sånn. Og hele ideen med det er liksom å prøve å samle en gjeng med kokker som jeg vet går veldig godt i sammen da. De som faktisk liker å sitte vågen til klokka 1-2 på natta og drikke litt champagne og sitte bare og prate og utveksle daglige problemer eller ja, erfaring. Jeg må bare avbryte deg en gang, Kristoffer. Ja. Finns det noen kokk som ikke vil sitte til 1 eller 2 på natten og drikke champagne? Ja, det finnes det mange av, men ikke blant de 10 jeg har valgt. Ja, beklager. Ja. Nei, så og, det er jo egentlig hele ideen, og så er det jo det å egentlig var det et skudd i mørket å sende ut invitasjon. Men heldigvis så sa jo så å si alle ja. Det var 2 dansker som ikke kunne. Det er jo midt i fellesferien til veldig mange, og det er jo mange av de som er her som er faktisk i ferie enda og bruker ferien sin på å være her. Men det vi gjorde var jo at vi inviterte ikke bare kokkene, men også familien. Og da tror jeg at det er enklere å si ja. Og så var det også viktig for oss og meg at det blir litt jobb, men det skal være også mye fritid og sånn at vi kan vise Trondheim og Trøndelag fra en god side, sånn at de kan ta med seg dette hjem til sitt land eller sin by, og tenke at det der var dødsfett å være med på. Hvor var middagen? Hva serveret ni, og hvilke var det som var med på middagen? Nei, altså, det var jo 10 kokker, men speilsalen hadde 2 retter, så det ble 11 retter. Og der er liksom alt fra sjøen. Det var alt fra råreker, kongekrabbe, sjøkreps, kamskjell, pikkvær. Ja, jeg kan jo holde på i evigheter. Og så var tanken også at en del av de kokkene som kom er jo folk som driver sine egne restauranter. Og mange av de bruker trønderske råvarer. Jeg ser for eksempel kamskjell fra Hitra på menyen til Tommy. Jeg kan se sjøkreps fra Frøya på menyen til Ero i Helsinki. Altså, det gjør meg veldig, veldig stolt. Og tanken her var at de skal få se disse råvarene bare noen timer etter de er dratt opp av sjøen. Ja, så det var liksom på en måte litt tanken da. Så er det jo alltid kjekt å invitere disse stjernekokkene til å komme og lære vekk. Det er jo kult for de ansatte
som jobber på hotellet og jobber i speilsalen, som kan stå med Mikael og kjøre hans rårekerett med griller av Barbara og en god buljong. Du ser bare at de blomstrer med en gang, og det er jo noe de kommer til å ha et minne om for kanskje resten av livet. Ja, det lyste i øynene på kokkene og lærlingene våre. Ja, det gjorde det. Fantastisk. Og 11 retter på det her nivået til over 200 gjester. Det er litt crazy, da. Det var crazy. Det begynte med 150, og så var det en bom, og så plutselig så, buff, så var det 200. Ja. Og det var mange utropstegn når jeg fortalte at det var 200 gjester. Det var wow. Jeg tror kanskje vi må komme en dag tidligere. Vi solgte de 200 biljetterne på 1,5 timer eller noe sånt. Ja. Helt fantastisk. Tommy Myllymäki, jeg har det første gangen jeg får æren å treffe deg, men jeg har sett det på TV mange ganger. Ja. Jeg er jo opprinnelig svensk, men even om det tappet både dialekt og alt og bott i Norge to tredjedeler av mitt liv, men jeg følger med på svensk TV, og det har jeg fått sett det. Hvem er du? Om du får presentere deg for våre norske lyttere her, hvem er Tommy Myllymäki? Nej, men jag är en kock som idag bor i Stockholm. Jag kommer från en liten ort som heter Katrineholm i Sörmland. Där finns det inte så mycket matkultur, tyvärr. Utan det var, för mig blev det så att man lagar mycket mat i familjen. Allting från början. Vi har ett ställe, mina föräldrar kommer från Finland. Så där var det fiske och laga mat och den fiske man fiskade. Vi hade ett grönsaksland och så vidare, så man kom ganska nära maten. Det var väl inget så här stort intresse när jag var 5 år, men med tiden så växte intresset och så började jag bli kockar på TV i början på 90-talet i Sverige. Och då sa jag, men det där skulle vara kul. Sen hade jag sån tur att Mattias Dahlgren, som är den enda svensken som har vunnit Bokhistor, när han skulle tävla för Sverige så var den ordföranden för gastronomi i Sverige, bodde i Katrineholm, heter Björn Wang, som var en känd idrottsadvokat. Då skulle hans dotter gifta sig och så ville Mattias ha några elever från restaurangskolan. Så jag skulle börja sista året då. Så då var jag med och lagade den bröllopsmiddagen. Och då skulle han öppna Bon Jok senare under hösten och fråga om vi ville ha praktikplats. Och jag tror att hade jag aldrig varit med på den middagen, då hade inte jag blivit kock. För jag hade slutat efter restaurangskolan, för jag kände att det här är bara bortkastad tid. Men där så fick jag se, när jag var elev på Bon Jok, så fick jag se matlagningen på en helt annan nivå. Och då bestämde jag att ska jag hålla på med det här så ska det vara på den här nivån. Annars kan jag skita i det. Bon Jok husker jag gott. Det var ett fantastiskt städ. Jag har själv varit inne och praktiserat lite där. Och en av mina goda vänner sedan den tid jag drev som kock, Paul Svensson, jobbade där i många år. Och jag var ju faktiskt min första praktikant på Karlskrona när jag bodde i Sverige. Så Bon Jok huske, det var många goda kockar som har kommit via Bon Jok, tror jag. Ja, det var i Sverige blev det blev en liten nisch, Mattias eller Melker. Alltså så man kom, det fanns det lite andra, men det var väldigt många kockar som gick genom de köken. Så för mig var det den praktiken som avgjorde att jag fortsatte att satsa. Annars hade de blivit musikjournalist, tror jag. Så att, ja. Du är intresserad av musik? Ja, absolut. Ja, men det var Och så har du gjort en fantastisk karriär därefter. Ja, sen har du ju, men där, det var ju liksom att man bestämde sig för att göra det 100%. Och då, så första åren, jag jobbade runt egentligen i Stockholm hos Erik. Och sen var jag nere hos Karin Fransson, som sen fick en stjärna. Som var kul lärdomar och har gjort massa grejer. Karin och sen började jag tävla. På Öland. Ja, Hotell Borgholm. Också då ganska tidigt bestämde att jag skulle tävla i Årets Kock och så vidare, och i Bocuse, eftersom jag fick se då Mattias hade var med i tävlingen och vann. Och det var ganska roligt, för jag hade skrivit en sån, man skickade in till en ungdomstävling och så skulle man skriva, vad har du för karriärmål? Ja, men jag vill tävla i Årets Kock när jag är 27 och jag vill tävla för Sverige i Bocuse år när jag är 30. Jag tävlade för Sverige när jag var 31 och jag vann Årets Kock när jag var 28. Så jag var ganska nära. Men ganska intressant att man kan skriva det när man är 18 år. Och sen så 10 år senare så händer det. Men jag tror att det är också, som vilken idrott eller en prestation, så kräver att du har en målbild ganska tydlig och en vision vad du ska göra. Då är man också beredd att lägga ner den tiden som krävs.
Jeg kjenner igjen litt, Kristoffer. Det har vi pratet mye om her. Og... Ja, ja, ja. Men det er litt det som Tommy snakker om her. Jeg ser jo det. Jeg var spilt golf med Tommy i går. Og Tommy har spilt golf en gang før, i samme Ørjan. Og han var et naturtalent, men det jeg la merke til, mens vi andre satt i bilen, golfbilen, og bare slappte av, og ventet på vår tur, så sto Tommy hele veien konstant og øvde på svingen sin. Og det sier litt om konkurrensinstinktet, og når du går inn for det, så går du all in på det. Og sånn har det jo vært med løping og sånn også. Ja. Du har jo vært helt rå på det der. Absolutt. Ja, men jag tycker det, man är ju olika som människor. Och tidigare kunde jag ju, när jag var ung kock, så kunde jag inte förstå varför alla inte hade samma ambition som jag. Och jag nedvärderade nästan alltså kollegor som inte la ner, alltså var dedikerade i yrket. Nu när man har blivit äldre så inser man att alla kan inte vara likadana. Man behöver ha ett helt team av olika människor runt omkring sig. Men, ja, men det där har väl alltid varit, och det är på gott och ont. Alltså ibland... När man har det här drivet i att se hur långt kan jag driva mig själv och hur långt kan jag driva den här processen. Det, ja, med åldern så blir man lite klokare och får lite distans till det där. Men när man är mitt i det så kan ju andra, man ser inte hur alla andra mår runt omkring. Så det ska man lära sig. Men du var med i Bukustior och ja. I finalen. Och hur har det påverkat din mat? Stil och kan ni känna igen det i din restaurang? Du har två restauranger, är det? Ja, jag har två restauranger, precis. Ja. Aira i Stockholm och ja. Sen har jag Julita som jag har haft sedan 2007, så 15 år. Ja. Ett litet värdshus ute på landet där jag är uppväxt. Ja. Som är uppe på sommaren mest. Ja. Nej, men sen Bocuse. Egentligen, jag lagar kanske inte så mycket liksom, ren tävlingsmat i restaurangen på det sättet. Det är lite grann man har med sig tekniker och så vidare. Men tävlingen, första tävlingen framförallt i Bocuse. Det lärde mig väldigt mycket om mig själv och hur man hanterar pressen och också feedbacken man får av andra människor. Då var man lite vilsen och lite rädd, så man lyssnade lite för mycket på alla runt omkring, så man tappade bort sig själv. Och så tyckte man inte att det var så roligt att göra det man skulle göra, för man gjorde inte det man själv tyckte om. Mm. Och det där är också ganska viktigt att förstå i en tävling eller vad man än gör, i att trivs man inte i det, då kommer det aldrig bli så bra så att du kan vinna. Mm. Utan man måste känna att det här tror jag på, det här är min grej, det här är roligt att göra. Och då kommer oftast också alla andra tycka att det är bra. Det är lite så. Mm. Och nummer två, hade du liksom en helt annan förutsättning när du var med andra gången? Andra gången ja, då var det ju, jag kom ju på andra plats då. Först så var jag ju femte plats i EM och sen kom jag på andra plats efter Rasmus Kofot. Och det, den dagen så kändes det som en seger. Faktiskt, han tävlade för tredje gången och han var ganska stor favorit kan man säga. Ja, definitivt. Och är ju liksom lite så. Men andra gången så var ju pressen ganska stor. Alltså det var ju, jag gick ju för guldet och det gick ju bra först i EM där vi vann. Och sen så blev det väl lite olika beslut som man än idag ångrar. Jag kan inte titta på tävlingen 2015 i januari. Det är många, många grejer i huvudet som tog fel beslut på vägen. Okej, ja. Som, då blir det som blir. Och framtiden, ska du tävla mer eller är det slut? Nej, nu är jag är väldigt involverad i svenska Bocuse d'Or Sverige då. Mm. Och jobbar mycket med att sätta en liten ny struktur med hela den gruppen som är med. Och så är president för Sverige i den här tävlingen och nästa tävling. Men sen har jag ju Aira, restaurangen i Stockholm. Det tar mycket tid och det är där fokuset ligger liksom på att göra det till en världsklassupplevelse. Så att det är ju som en tävling i sig själv fast varje dag. Så att, Kan du inte berätta lite om Aira? Vad är det? Aira öppnade inte för så länge sedan. Det är ett nytt verk. Ja, det var så här att 2015 då så jobbade jag med en stor koncern som har Sturehof och Rich, så här stora restauranger. Så jag var lite konsult till dem. Och PG och jag, som är han är huvudägare, vi kom ganska nära varandra, så vi ska göra en restaurang tillsammans efter jag hade tävlat i Bocuse. Och så åkte vi runt och kollade på olika lokaler och sen så ringde den här fastighetsägaren oss och frågade om vi har det var en restaurang som brann ner 2009. Mm. Och då var det en ny ägare som hade köpt rätten och byggt upp den och där skulle vi bygga Aira då. Så vi skakade hand i 2015 på hösten. Och sen började en ganska lång process med att bygga, det är mitt på Djurgården så det är inte bara att bygga vad som helst utan
det är faktiskt så att kungen till sist måste godkänna bygget. Oj. Så att det är okej, för det är hans mark. Okej, ja. Så även fast länsstyrelse och andra liksom godkänner, så måste kungen fortfarande ge sitt medgivande för att det är okej. Det är inte bara en vanlig affärsförhandling, man tror där må man bara lyssna och bocka, tror jag. Och, men sen är det en restaurang, den är byggd liksom på platsen, för det är Jonas Bolin som är en känd svensk inredningsarkitekt som har ritat ihop med flera andra vänner till honom som har gjort själva lokalen. Sen är våra målbilder är, det är ju att göra en restaurang som är värden i egen resa. Sen vad det betyder kan andra spekulera i, men vi vill att man vill åka, man till Stockholm så vill man åka till oss. Alltså, det är det som är slutgiltiga målet. Jag visste att det skulle vara ganska svårt, men jag har insett att det är en riktigt maratonlopp att driva den typen av restaurang. Det gäller att liksom vara uthållig, man kan inte sprinta hela tiden, utan man måste bara mala på och ha väldigt långa mål och långa ledtider och tankar i det man gör. Sen är själva filosofin på restaurangen är väldigt enkel. Vi har det är ingen gimmick-grej, utan vi vill att man ska kunna komma flera gånger. Så menyn, den roterar lite grann, vi byter efter säsong. Vi jobbar alltid med nordisk huvudråvara som man känner att är det höst så är det mycket svamp, vilt och skaldjur och hela den grejen. Men vi försöker, jag vill inte ha liksom endast nordisk smaksättning, utan jag tycker det är kul att jobba med kryddor, smaker från andra delar av världen och så vidare. Men att själva huvuddelen av tallriken kommer från närområdet. Det är egentligen det som är idén. Så det ska vara lekfullt. Jag vill inte hamna i ett fack i att man bara gör si eller så. Utan känner jag sen för att göra nordisk mat en dag, det bara är den typen, då gör vi det. Alltså det ska inte finnas några hinder mer än att huvudråvaran för att hålla det hållbart i stort. Liksom, att tänka, jag brukar kalla det sunt bondförnuft. Yeah. I att använda allting som finns på den. Tänk, hur ser samhället ut? Vad måste vi tänka på? Ta lite ansvar och sen jobbar vi därefter. Så det är egentligen den filosofin. Sen så vill vi, i slutändan så vill man ju gå på en restaurang där man äter en god middag och har väldigt trevlig service. Och det är egentligen där det går ut på. Det är vårt koncept. God mat och bra service. Det har sett förnuft ut det. Hur har det blivit mottatt? Ni öppnade, var det 2020? Vi öppnade precis mitt i pandemin. Så vi öppnade 20 mars 2020. Så det var ju en vecka efter att det började bli olika begränsningar i Sverige. Men det som hände var ju att vi 70%, det var ju fullbokat 4 månader framåt från när vi öppnade. 70% av de bokningarna cancellerades och sen så var det fullt ändå. Men jag minns när det var som värst och folk inte kom till restaurangen, så bytte ett bord, bytte liksom gäst 3 gånger under en dag. Så det var en avbokning på morgonen, en ny gäst kom in som avbokade och sen kom den tredje sällskap som var de som kom på kvällen. Så man, på morgonen visste man inte vem är det som kommer komma ikväll, vi får se. Herregud. Men det blev fullt nästan hela tiden, vilket var fantastiskt. Det var många som var nyfikna och framförallt det som blev då var att det blev en yngre kundgrupp som var verkligen vågade gå på restaurang. Så första året så fick vi en kundgrupp som kanske inte hade kommit direkt så ändå. Väldigt många som var småbarnsföräldrar som jobbade hemifrån men som ändå kunde lämna barnen på förskolan, som kom åt lunch. Och alltså många sådana nya gäster egentligen. Så att annars har väl det funkat bra. Det är mycket gäster. Så att, ja. Och Guide Michelin upptäckte jag tidigare. Ja, Michelin kom. En stjärna efter första året, så det var roligt. Det är helt fantastiskt. Ja. Så bra, fantastiskt. Ja. Kristoffer, en av dina stora idoler. Ja. Verkligen. Det har ju pratat mycket om Tommy Millermäke och den. Ja. Jag syns inte nog med att han är en fin fyr. Han lager väldigt, väldigt bra mat. Och är väldigt innovativ och håller sig uppdaterad. Och så är han... Han är ju väldigt, väldigt stor i Sverige, men också väldigt stor i Norden. Selv om man kanske inte tänker på det. Så det är ganska kul. Så ja, jag är riktigt imponerad. Vad tänker du om Trøndelag och Trondheim? Och hur har det blivit tatt emot här? Ja, men jag har ju aldrig varit här. Alltså varit väldigt lite i Norge faktiskt sen tidigare som vi insåg. Det var kul att ta med familjen. Nu idag så ska vi ut och kolla på, det blir spännande med grönsaker och
Vad heter ön vi ska? Ni ska till Frosta idag. Ja, Frost, precis. Mm. Ja, men det blir jätteroligt. Igår kolla på stan. Sen vet vi ju redan, vi köper ju, som Kristoffer sa vid introt här, att vi köper ju både havskräftor och pilingsmusslor som är fröja och hitra och så vidare som vi använder på restaurangen. Så att, och även andra havs... djur. Så bra. Ja. Sjökreps och kamskälla är vi ju stolta över. Det är våra signaturer från området. Vad tycker du om Britannia? Vi mår ju, det är en Britannia-podcast, så jag måste ju spöra vad du tycker om hotellet. Ja, men fantastiskt. Ja. Men jag hade inte förväntat mig någonting annat heller. Okej. Okay. Hade du hört om oss förut? Eller? Ja, men Kristoffer har ju berättat att när renoveringen var, vi träffades på Bokys, att det är på gång och vi ska göra den här grejen. Jag bara, ja. Då förstod jag att det skulle vara något speciellt. Alltså, det har ju alla sagt sen tidigare också. Så att, ni levererar det ni lovar att ni ska göra. Så bra, det var det jag ville höra. Så tack. Vi har en gäst till med oss. Och en, ja, nu för tiden börjar det bli ovanligt. Ett tag var ju, vi svenskar var ju majoriteten i restaurangmiljöet i Norge en period, men icke nu längre. När jag kom hit första gången så var ju definitivt i majoritet, och svenska överallt. Ja, det var ju det. Det lite exotiskt och trevligt att få besök från hemlandet Tommy. Och, ja. Det är ju som här på Britannia, vi är ju nu över 500 anställda och vi är, jag tror inte vi har mer än 2-3 svenskar. Nej. Knappt om det ens är det, och de pratar som mig, sån svorskar. Det är faktiskt lite intressant, jag har inte jobbat en enda svensk kock på Kontrast faktiskt. Nej, du ser. Ja. Ja, har vi haft någon här på spelsalen? Nej, man har inte haft svenskar här. Vi har vår kallkökenchef svensk. Det är väl det enaste vi har på köknet nu. Och som du säger, för 20 år sedan så då hade vi ju bara varit svenskar här. Säkert. Exakt, ja. Mikael Svensson, en av de andra stora, driver en fantastisk restaurang som jag har fått uppleva också i Oslo, som heter Kontrast. Tack. Vi är stolta att ha det här. Kan du berätta lite om dig, Mikael? Vem är du? Ja, det är framförallt kul att liksom höra Tommy prata, för man känner igen sig mycket även om man har andra förutsättningar och kommer från andra grejer. Men, jag kommer från en liten städ nere i Skåne. Hade inga tankar på att bli kock. Jag skulle bli hockeyproffs. Det är många svenska ungdomar som ska bli hockeyproffs. Du ser faktiskt ut. Jag håller kvar vid barndomsströmmen. Att, en dag så kommer breaket mitt. Nej, så jag satsar helhjärtat på det. Men sen måste man ju gå i skola lite grann också. Började egentligen på en sån väldigt studerande linje och skulle studera vidare, men efter en vecka så bara, jag orkar inte sitta i en skolbänk, det är liksom inte mig. Så då försökte jag byta till kocklinjen. Tänkte, jag hade varit och praktiserat i ett kök när man gick i åttan och så här liksom prao en vecka och sånt. Och tyckte det egentligen det var mest kul i köket, alltså det var en god stämning i köket, du hade liksom lite sån, lite som ditt omklädningsrum i ett hockeylag, liksom det är lite så, du snackar lite skit, det är lite banter, du pushar varandra lite sånt. Så det var egentligen det som drog mig in i restaurangvärlden, att det var kul att vara på ett kök. Och sen var matlagningen sekundär. Men sen någonstans där i 2019 så insåg jag väl att jag då inte skulle komma till NHL som hockeyproffs, så att jag inte skulle bli god nok. Så då fick jag hitta på något annat, och då gick jag egentligen helhjärtat in på att laga mat istället och la skridskorna på hyllan och sa till mig själv att jag ska köra 5 år, allt vad jag kan, och se hur flink jag blir på 5 år. Så då fick jag jobb på Le Canard i Oslo. Som var en legendarisk restaurang med stjärna och ställe. När jag jobbade så hade de ju hela huset, så det var ju matsal i alla 4 etager och köken på varje etage. Och, ja, du körde privata middagar längst upp. Och, ja. Nej, det var fantastiskt kul och lärorikt att jobba där. Och jag var där i 2 år och sen så jobbat lite runt i Europa och Sverige. Och sen när jag kom från Spanien så var det ju en längtan tillbaka till
Norge, for man minnes den fantastiske sjømaten vi hadde fått på, leverert på Le Canal. Mm. Så det er det som dro meg tilbake til Norge igjen. Og sen når man kommer til en punkt der man kanskje ikke vil jobbe for andre eller at andre skal bestemme over en, da så var det så igjen, da får jeg vel se om jeg kan skape min egen arbeidsplass der jeg kan gjøre det jeg vil, liksom, og slippe ha noen som bestemmer over liksom, råvåprosent og budgeter og liksom, om vi har råd å kjøpe nye tallrikker eller så, og dessuten var mer i prosessen med å liksom service og ansettelse av liksom både front of house og back of house og alt sånt. Yeah. Så da ville jeg åpne, og da har jeg vært i Norge lenger enn jeg har vært noen annen stans, så det ville mer logisk å åpne i Oslo. Yeah. Så da begynte jeg med ja, lite naivt, veldig liten budget, og tenkte det kanskje så dyrt å åpne restaurant. Så, da skrattar alle godt. Ja. Så nei, helt på egen hand litt spara pengar och litet lån av pappa och ja. Sen började leta lokal och det som fanns tillgängligt i min prisklass var att hyra en frukostmatsal till ett litet hotell i Oslo. Ja. Så där började kontrast nästan som ett pop-up koncept. De körde frukost och med deras personal städa ner, sen tog vi över, dyker upp och försökte liksom ändra lite stilen på matsalen. Och så körde vi restaurang på kvällen och sen fick vi dyka ner och städa och så gör rätt för att de kunde komma in. Då kom liksom frukostkocken sån 3 på natten och började sätta upp och ja. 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 Och sen så var vi där i ett år, lite drygt. Och så kom den här lokalen som kontrast ligger idag på Vulkan tillgänglig. Och då ja, igen får satsa vidare, liksom byggt upp en liten budget, haft ett driftsår som positivt resultat, vi kan satsa vidare, det öppnar lite mer dörrar, för att det är ju så när du öppnar restaurang så, och du kommer till en leverantör, så även om du har handlat av den i 10 år som kock så skrattar de ju nästan åt dig när du vill ha råvaror från, ja, du är ju egen brief nu liksom, hur ska du betala och stå med bankterminalen när de kommer med varorna och ska ha betalt på dörren eller så, på sekunden. Men när du har fått det, och bankerna skrattar ju bara att när man ville låna pengar. Men när du har haft ett driftsår så öppnar lite mer möjligheter. Och, såklart. Fick en, de som har byggt Vulkan och Splindram har ju hjälpt till att liksom, gått in och investerat lite i byggandet. Och det är viktigt att ha en husägare som vill ha en bra restaurang. Ja. Ja, så då blir det lite enklare och så då satsar vi vidare. Och det har ju gått otroligt bra. Ja. Jag är väldigt happy. Ja, Guide ja. Michelin och ja. Fantastiska tillbakamälningar i de stora aviserna här i Norge och så vidare. Ja, när du rullat på. Vad är filosofin, din filosofi när det gäller mat och vad om du ska beskriva kontrast, vad är vilken upplevelse kan man förvänta när man kommer till dig? I slutändan så är det precis som Tommy också sa, du som gäst ska komma till oss och ha en jävligt bra kväll. Bra service, god mat, god stämning. Kom in, slappna av, bli bortskämd och gå hem med en god känsla och en bra upplevelse och ha en jävligt bra middag. Mm. Det är liksom det som är egentligen det stora fokusen. Sen har man ju sina parametrar man jobbar från och det var ju det som drog mig till Norge, var ju de fantastiska råvarorna med sjömat och säsongerna, de stora säsongsvariationerna. Och kontrast ska vara, när du äter där så ska du äta, du ska känna var i världen du är och när i tiden du är där. Är det liksom juni 2019 så ska inte det vara samma i augusti 2022 eller januari 2018. Liksom. Jag är en liten rastlös människa och jag blir uttråkad av att samma rätt på menyn länge. Så ibland, i alla fall i starten, så byter jag kanske allt för mycket av menyn. Men jag vill utvecklas och jag vill att restaurangen ska utvecklas. Och liksom, vi hela tiden, liksom, om det är nya tallrikar eller nya bestick eller sättet vi jobbar i matsalen eller hur vi välkomnar gäster, det ska liksom en dynamisk restaurang som växer med tiden och utvecklas. Och
utgångspunkten är norska ekologiska råvaror eller bärkraftigt utvecklade produkter. Det är, ja, skulle säga 90%. Sen kryddar vi det. Liksom, vill jag använda olivolja så gör jag det. Men det har vi kanske använt i 2 rätter på 8 år. Men vill vi ha peppar så kör vi peppar. Men det är inte, det är inte som förr i tiden, salt och peppar på allt. Liksom. Då är det peppar för smaken. Sen skulle att man vill åt den smaken. Så vi är inte helt sån låsta på att det bara ska vara norskt eller nordiskt. Men vi är en restaurang i Oslo och då så är det naturligt att använda de råvarorna och de smakerna och örterna som finns där. Du nämnde ekologisk. Är det viktigt för dig att det är ekologisk? Ja, det är väldigt viktigt att att bönderna eller det vi köper, att det är folk som brinner för det de gör och tänker på naturen de har runt sig och omvärlden och att alltså, vi besöker nästan alla gårdar som vi tar djur ifrån. Vi köper nästan bara hela djur och ser att det är liksom bra djurvälfärd och de människorna vi jobbar med där har det, är bra människor också och ja, tänker som vi gör. Nej, men etik och moral och den biten är en viktig del i tänket. Ja. Alltså, bärkraft som, ja, som man säger så är mer, för mig är det mer än bara att alltså råvaran eller att du inte kastar saker, utan det är bärkraft med som vi pratat om Kristoffer, med personalen som jobbar hos oss, att de har det bra, de liksom sliter inte ut sig som man själv gjorde när man började i kockyrket med allt för långa dagar och allt för långa veckor. De har en stabil lön som de kan leva av, som faktiskt råd att göra saker när de är lediga. De vi handlar av, att liksom det de producerar är bärkraftigt, men också att vi betalar det de, alltså bönderna får gott betalt för det de gör så att de kan leva av det. Bärkraftigt som att vi inte kastar och slänger massa och har respekt för råvarorna som kommer in, att det inte när, alltså för 20 år sedan när jag började som kock så köpte du in en hel fisk, du tog ut mittbiten och ryggen och sen kastade du resten eller så gick det till personalmat. Ja. Att man, vad kan vi göra med benen, vad kan vi göra med skinnet, vad kan vi göra med hodet? Liksom, kan det vara någonting i rätten, kan det liksom vara en smak till nästa meny? Eller, alltså, vi sparar, tänker och testar och ser vad vi kan använda alla delar till. På allting, om det är en skrej eller det är en ärta, det är same. Och det är också bärkraftigt och respekt mot de bönderna som har lagt ner massa tid på att producera dem. Känner du att det har ändrat sig? Nu är det ju din egen restaurang. Och ja. Känner du att den här noggrannheten och ta vara på allt och ekonomin i det har blivit också en viktig del i den? Ja, det har ju sänkt helt hållet när när jag var ung så var ju råvarukostnaden den stora kostnaden på köket. Ja. Och personalen den lilla. Ja. Nu är det ju personalen som är den höga kostnaden och du pressar ner råvaror för att du tänker smartare och använder allting. Du kastar inte så mycket som förr. Ja, och det är helt riktigt tänk. Ja. Det är ju det. Vi har ju som värde i vårt sällskap också att alla borde äga en liten del. Alla borde äga någonting. För att jag tror på den där ägarskapskänslan och du säger det så fint, men också du Tommy berättade om den här. Det är någonting med respekten för råvaran och förståelsen för den och man ska ha det bra och man ska vara noggrann, inte sant? Får ett ägarskap till ting och du behandlar personalen bra och man tänker långsiktigt och vi måste komma bort ifrån den här 3 månader på ett ställe och så börjar man 3 månader på nästa ställe och så suger ur och lär dig några uppskrifter på den platsen och så ska du bygga en CV med 40 olika restauranger, men du har inte förstått essensen i den och du har inte blivit produktiv för arbetsgivaren och du är helt utslitt och må ha en månad fri mellan varje 3 månadsökt. Liksom. Vi må ifrån hela den tankesättet alltså. Så du ska kunna växa, alltså det spelar inte roll om det är en restaurang eller ett annat företag, du ska ju kunna växa som människa
i företaget och lära dig ta mer ansvar och få mer ansvar. Och ger du folk ansvar så ofta så växer ju folk med ansvaret och känner sig ägarskap. Även om de kanske inte äger det på papper så får de känna sig delaktiga. Ja, för att de ser en framtid i det företaget och vill, och känner att de kan leva av det också. Ja. Det är viktigt. Exakt. Spännande. Jag må ju fråga dig detsamma. Trönderska råvaror. Ja. Har du ett förhåll till det sedan tidigare eller har du fått någon ny aha-upplevelse när du var här? Nej, vi var runt och smakade lite grann på matfestivalen igår så var det lite godsaker som man kanske ska utforska lite mer. Ja. Men vi tar ju väldigt mycket råvaror härifrån. Ja. Alltså skaldjur framförallt. Kamkäll och sjökreps och så här. Mm. Men oss här är ju Jim André som har hjälpt mig, vad heter de? Ja, du tänker på örter. Ja, örter, de som är ute och plockar en massa. Ja, de är vildörter och, går från sjö och skog. Och, Så det är ju också, det är ju det är inte jättelångt ifrån Oslo egentligen, men det är lite senare. Så det vi inte eller vi börjar att plocka så granskottarna kommer så börjar vi plocka själv och sen så när det är slut så börjar det komma här så vi får ju förlängt säsongen genom att kunna ta härifrån också. Ja. Och sen är ju vissa saker är ju alltså kvaliteten på det som kommer ifrån är fantastisk. Ja. Och vissa saker finns det ju bara här och inte nere i Oslo. Ja. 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 Nej, vi brukar ju säga det vi är ju har ju blivit. Jag har ju bott i Trøndelag i 27 år och kom ju hit också för råvarorna först då. Men vi brukar säga att Trøndelag och Midt-Norge är ju liksom hela Nordens terroir i en område. Mm. Vi har ju allt från då sjömaten och fjorden och stora öppna havet med i ett område där det liksom skäringspunkten där ting kan leva och växa innan det blir för kallt på ett mått. Ja. Men samtidigt, och vi har ju det dit ni ska idag faktiskt i Frosta som har ju en växtklima som Sör-Norge eller norr i Tyskland för det ligger på en halva ut i fjorden som gör att växtklimat är speciellt. Och så har vi ju Rørosområdet som också är i Trøndelag, Røros och fjällregionen som har ju ett växtklima som är som Finnmark och Nord-Norge på grund av höjden över havet och så vidare. Där det har renstyr och ordentlig karga fjäll där det liksom bara det mest nöjsamma som klarar att växa och leva. Så då, vi har liksom hela Nordens terroirer i en region då. Och det är vi otroligt stolta över. Då. Vi är det. Om jag får göra lite reklam för Trøndelag. Det blir klart. Britannia. Ja. Har du varit här förut? Jag var här när Michelin-galan var här 2020, var väl det? Stämmer det, fick du ju stjärna här. Ja. Ja, vad tycker du om hotellet vårt? Jag tycker det är ett fantastiskt hotell. Ja. Ja. Nu får jag ju chansen att sova här och äta frukost, det hade jag inte den gången. Så, nej, men det är ett fantastiskt hotell. Ja. Superupplevelse att vara här och kursa mig massa. Ja, så bra. Och middagen, har du varit med på den typen av middag förut med så många kockar? Ja, jag har kört några sådana själv på Kontrast förr. Ja. Och vi har gjort några ihop Kristoffer och, det, runt omkring. Det är lite sån vårt sätt att ses och träffas för alla är så upptagna. Så, men då blir det jobb, men det är inte jobb för det är bara... Alltså det var så jäkla kul att vara på kök med alla de kockarna och idoler och gamla vänner och nya vänner. Och, nej, det är bara superkul. Så fick ni spela golf också? Jag fick spela golf också, ja. Hur gick det? Ja, Team Sverige vann. Så att, säga att det, enkelt. Trots att du har bara spelat en gång förut. Ja, men Micke är ju semiproff. Så att det... Ja, det har jag ju förstått. Snacka om NHL-hockeyspelare. Ja. Det är klubba, alltså klubba som klubba. Är det slik? Lite så är det. Du har lite sån momentum. Du får med dig höften och sådär i svingen. Så att, ja. Hur var golfbanan? Var den okej? Okay? Ja, absolut. Det var det. Ja. Men igen, det var bara kul att vara ute med liksom, ett gott gäng som... försökte spela golf på hög och låg nivå. Jo, men det är så det ska vara. Det är det som är helt fantastiska. Ja. Strålande. Kristoffer, ska vi börja plocka in nya gäster? Då ska vi plocka in de två andra gästerna. Vi må ju få med, vi har ju så många flotta kockar, vi skulle egentligen allihopa, men vi må få med
mest möjligt. Men ja. Tusen tack Mikael, tusen tack Tommy för att ni ville stilla. Och så har vi några dagar kvar i Tröndelag, så jag hoppas verkligen ni njuter de sista dagarna. Och idag är det ju finvär. Så ja. Det är idag och imorgon som sommaren är här, säger de. Ja. Så vi må bara passa på att njuta lite. Ni får göra det. Så tusen tack för att ni ställde. Tack så mycket.